paret ut i dansduellen ikväll är Alexandra och Ludvig i en jive. You got the looks, the panic of mind. You wanna live, start something to be. You wanna love, you sound more like me. Give me love, don't go. Give me love, give me love. Man, boy, man, boy, you can call me man, boy. I don't care, I show you how to love. There's no halo around my head, no. There's no angels here. Man, boy, man, boy, you. Alexandra ska vara kvar i Let's Dance. Ja, du vet vad du måste göra. Du måste ringa och rösta. Numret för Alexandra som gäller är 099 414 10. Eller så smsar du då Alexandra till 72 400. Ja, se till just att din favorit får stanna kvar i tävlingen. Rösta nu. Ja, Alexandra, det blev dansduell ikväll igen. Du kände det på dig, eller? Vilken intuition. Ja, verkligen. Eller hur? Hur var det, börjar bli lite van? Hur nervös blir man när det är dags att dansa igen? Ja, man blir galet nervös. Men det är också fantastiskt roligt att få göra om. För då kan man få lite finish. Ja, jag såg det. Det var ju nytt julslut. Ja! Va? Verkligen. Ja. Hanna, vad säger du? Hur går tankarna just nu? Nej, jag säger lite som Alexander. Det var kul att få göra det igen. Inte kul så, och så det här, det är absolut inte. Men... Nu gjorde jag för min syrra, hon fick hjärnblödning i tredje programmet. Vi måste ta oss vidare till fjärde. Det är bara så. Det är bara måste så. Veta vad som händer efter lucka fyra. Det är bara så. Det är ditt mål. Ja. Tyckte du att det gick bättre andra gången eller? Ja, men nu släppte jag bara lös. Nu innan så var man lite nervös, men nu kör det bara skitvickigt. Ut som en älg, vad som helst. Det är bara hoppa och kasta ben. Och... Det var kul. Lycka till i röstningen båda två. Vi får en applåd. Vi ska snacka lite grann med juryn också. Vi måste ju höra vad de tror. Dermot, nu när du har sett dansduellen, vilket av de här paren tror du får stanna kvar i Let's Dance? Jag tror att Alexandra har visat för andra gången nu att hon är duellens drottning. Så jag tror att hon blir nog kvar ikväll också. Så säger Dermot, Isabel. Och visa en sån livsglädje och tävlingsinstinkt som Alexandra gjorde. Det är helt otroligt. Så jag tror att faktiskt att det blir Alexandra som stannar kvar. Så röstar på Alexandra. Ann, vem tror du får stanna? Ja. Hanna fick med sig av den kritiken som vi gav henne tidigare. Det lyckades hon få till nu, men det är svårt. Alexandra, hon är tuff i den här tävlingen, så jag får nog hålla med de andra två igen. Alexandra. Tony? Jag hade helt fel om vem som skulle stå här, så egentligen, jag flipper kort. Det spelar ingen roll för mig, jag hade helt fel ändå. Okej, du har gett upp. Avstår från att gissa. Ja, det kan man säga. Vi passar på att tacka juryn så här långt i alla fall. Tack så mycket. Ja, hur är det? Jo då. Vi har ett resultat. Vi har ett resultat. Vi har ett resultat. En rysare. Ja, det är det verkligen. Nu är det dags. Det par som dansar vidare i Let's Dance 2011 är... Alexandra och Ludvig. Och det innebär att det är tyvärr Hanna och Kalle som måste lämna oss idag. Ja.
Jag vill ha kvar dig så mycket. Hanna, hur känns det? Det känns skit. Jag förstår det. Det är verkligen skit. Och inte fick du veta vad som hände bakom lucka 4. Jag får hålla mig uppdaterad med tjejerna här bak. Du, vad tror du? Varför räcker det inte hela vägen? Vad tror du själv? Jag vet. Usch, jag tycker så synd om Kalle. Han är så duktig hans första år här. Du ska ju få fortsätta att visa hur duktig du är. Men ni kan ju fortsätta dansa ändå. Nej, men Kalle ska få vara här. Han ska få vara här, för guds skull. Ja, men man får vara med ändå och hänga här bak i Greenham. Ni får ändå vara med lite grann. Jag tror att jag kommer hänga som lite så här i tomte. Jag kommer bli hustomten här och tvinga in här på SVT. Ja, det var vad som syrran. Det var likadant. Hon har suttit i min lår sedan hon åkte ut. Ja, inte vara med längre. Du, det är faktiskt så här att vi har ju gjort ett lite speciellt inslag. Så ni ska i alla fall få se när jag har haft de här tre programmen. Kolla där.